Och nu, mina damer och herrar, ska vi göra som så att vi ska backa tillbaka i tiden. Till en tid då ransoneringskupongerna och nylonstrumporna och gengasen hade sin storhetstid. Välkomna. Man, han var modelejon, dandy, chalör. Kan hända för min skull, jag är svag just därför. Men nu är den tiden länge sedan förbi. Jag såg på hans fotografi. Hans skor är för stora och hans mössa för trång. Hans byxor för smala och hans rock är för lång. Men det gör detsamma, för han är min soldat någonstans i Sverige. Det var en gång en skola med en lärare i sång. Han var så vårdligt snäll och skötsam. Och barnen de fick bara öva skalor dagen lång. Lektionerna det blev ett tvång. Men en utav eleverna blev trött en vacker dag. Tog mot till sig och reste sig och sa: Swing it, majestern, swing it, det är tidens melodi. Jag som blir glad, glad och fri, ja, du kan inte låta bli med all din energi. Swing it, majestern, swing it, ja, det är tidens sång. Allesammans på en gång, vada, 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 ja, det var bara. Bebe, vita lamm, nej, det är ingenting för oss. Nej, skvabbade, ska det vara förstås. Swing it, majestern, swing it, ja, det är tidens melodi. Det är glatt humör och fest och hör. Lyssna nu, försök och gör. Swing it, swing it, majestern, swing. Jag ger Valle Kalle gruppen om i tian. Sen som bor på 59an. Ulla, Greta, Marianne och Anna Klara, de kan svara på var sån här finns det vem. Bästa klämmen och så den bästa sammanhållningen. Tjo i våran gäng, var finns grabbarna som kan göra swing och låtsas sant. Den är gudmans överman. Jo, i vårat gäng. Ta nu bussen ifrån Slussen till kvarteret där du ser ett gäng med takter. Dessa takter gillar säkert ni som vi. Här finns kåkar med tulpan. Sven är Bergqvist bäst